oss på Leos knutskola hur man knyter en båt. Först tar man den under så, sen gör man så, sen tar man den, drar rot, sen så tar man den igen. Så, om man känner sig osäker gör man en till och gör så och knyter åt. Då är man extra säker.